Tjena, tjena. Hey. Allt bra med dig? Ja. Du är lite pirrigt, men sugen på att vara med i Idol? Absolut. Var kommer du ifrån? Östersund. Östersund, okej. Okay, nice. Så det här är hemstaden. Nice. Och hur gammal är du? 29. 29, okej. Okay. Yes. Nice. Och vad gör du för att komma in i dig själv när du skriver låtar och spelar och sånt där? Men jag har varit inne mycket på meditation liksom senaste åren. Är det så? Ja, nice. Absolut. Ja, yes. Och vad betyder det? Kan du mantras eller någonting? Eller? Ja, absolut. Ja. Precis. Det var det som jag tänkte dela med mig lite grann av idag. Jag var, ja, men jag var i Indien för något år sedan. Och så du är seriös? Yes, och då kom jag i kontakt med mantrasång och kände så här, wow, vilken kraft. Mm. Får vi höra lite mantrasång? Absolut. Ja. Om namah shivaya. Om namah shivaya. Om namah shivaya. Om namah shivaya. Shivaya namah. Shivaya namah. Shivaya namah. Shivaya namah. Om namah Shivaya. Om namah Shivaya. Om namah Shivaya. Om namah Shivaya. Shivaya namah, Shivaya namah, Shivaya namah, Shivaya namah, Om namah Shivaya, Om namah Shivaya, Om namah Shivaya. Tack. Intressant. Ja, väldigt intressant. Om jag ska säga få in det här i någon slags idolkontext, det är lite svårare. Det är ju mysigt att höra. Jag känner så här att lite så här Eurovision. Känner du lugnet nu, Quincy? Jag känner lugnet. Du känner lugnet. Och tack för det. Ja. Och han hade grym ögonkontakt och allt det. Och jag älskar konceptet av att ta så här mantras och sånt och göra någonting kommersiellt, men jag kände att det gjorde det rakt på sak. Det blir lite för smalt. Väldigt men smalt. Tack för den här sköna stunden. Ja, verkligen. Ja, men jag fortsätter med mantrasången här i Östersund. Vi har ju ett gäng vi brukar köra en gång i veckan, så vi nice. Kör på härligt. Onsdag kvällar klockan 8. Nice. Tack. Tack för att du kom. Ja. Tack. Nej, låt den stå. Okay. Jag tar hand om den. Han var cool, han lever verkligen det där liksom. Det var rätt skönt. Han kan komma in ungefär såhär. Men du kör yoga. Det var femte, ja.